Hallå och god morgon. Det här är dock ingen tropikal naturvetenskapshälsning, utan det här är någonting som jag har upptäckt. Jag kan ha nämnt det förut på mitt lime-träd. Kom in. Först och främst, här gick jag och klappade händerna i morse och tyckte allting var jättekul. Så går jag rakt in i det här spindelnätet. Där ser ni spindeln. Lätt panikartad försöker gå hem till sig. Ja, i alla fall. Här är mitt lime-träd. Och det har nu fått en liten lätt sjukdom på sina blad. Men jag vill bara säga att jag har köpt ett spray. Så om ni tittar riktigt noga så börjar det komma lite nya färska blad. Sommar och sol kan man nästan säga här i Kalifornien. Ta en utsikt på alla palmerna i poolen. Beautiful! Det är så vackert. Nu ska jag gå in och mata hundarna. Och njuta av resten av dagen. Det blir lite kanske båt i helgen. Ja, sitta här med kameran och mysa ikväll. Vi ska faktiskt grilla lite kyckling, tänkte vi. Eller nej, nu ljuger jag. Anna ska göra fajitas med hennes berömda guacamole. Life is good och jag önskar er alla en jättehärlig helg och jag hoppas att ni har det bra. Nu tänkte jag gå upp och byta om till mina fina juveler från Moments by Maria Montazami som är jättevackra. Så jag återkommer med en enkel bild med mina Moments juveler. Hejdå!